Morgon. Alltså, jag däckade fullständigt igår. Och vaknade första gången vid 6. Jag kände mig rätt pigg. Så jag så här, satte på 2,5 män. Jag tänkte, jag har nog kanske sovit färdigt. Men så funderade jag så här, alltså när somnade jag egentligen? Det måste ha varit, alltså i och med att jag var på gymmet till nästan till 11, så måste det ha varit typ 12:30. När jag somnar, jag är osäker. För att jag tror att jag bara slocknade, för jag somnade på soffan. Och så låg jag här en stund och kollade på det och kände att jag blev trött, så jag somnade igen. Sen ringde min klocka vid 8:30 eller något, tror jag. 8 kanske, så stängde jag av den. Somnade om och vaknade 9:15 om jag hade. Så klockan är nu 10:25. Jag har fixat frukost och tänker att jag ska äta och sen får vi göra något av den här dagen. Jag har ju fan sovit skitlänge. Hallå, vad är det som händer? Brukar jag faktiskt inte lyckas med. Men så kan det bli. Så mina vänner, klockan är 11:30. Det går så jävla fort. Ja, jag åt ju för sig frukost vid 10:30. Så nu tänker jag att jag ska ta en promenad hem till mina föräldrar. Så ska jag låna deras bil. Och ni som har hängt med ett tag på kanalen vet att jag har varit tidigare år varit runt och testat lite olika sjöar, hav, badplatser helt enkelt. Och det tänker jag att jag ska försöka hitta någon mysig idag. Så att jag ska gå hem till dem, låna bilen och så ska vi ut på äventyr och se om vi hittar något mysigt, oupptäckt ställe att bada på. Så jag ska bara packa med mig lite mellis och solkräm och badläder, handduk, vatten. Ja, you name it. Så vi ser vad vi kan hitta helt enkelt. Men alltså, finns det någon som har sån otur som mig när man sätter sig i en bil? Nu när jag kom och startade bilen så lyser liksom det här. Man bara okej, och det är. Plus att jag då har gått i tofflor hem till mamma och pappa. Så här tror jag ni kan se att jag har lite ont. Typ en blåsa som till och med har gått sönder där. Nice. Aj. Nej. Men som jag fattade så ska man köra. Alltså det kan vara några partiklar i filtret och man ska typ köra en bit till motorn kommer upp i normal temperatur och så köra lite längre. Jag får köra en bra bit nu då. Men det känns också så här. Kommer jag hem? Ja, jag får börja köra lite i alla fall och se hur bilen känns liksom, om den känns pigg. Fan, är sköldpadda på bild. Det känns ju som att det kommer jag att köra i 30 liksom, eller kan jag komma upp i hastighet? Ja, men det slår aldrig fel. Vad kör vi? 70, här är 80, stabilt. Alltså jag har ju hittat ett supermysigt ställe här. Vet inte om det är en allmän badplats. Och jag vet inte heller om jag kan stå bara så här eller vart jag kan parkera liksom. Det finns ju inga parkeringsplatser någonstans i det här. Här på vischan liksom. Nej. Men det står ju en bil där. Jag tänker att se vad de gör så jag vill prova.
Så supermysigt. Nu har dock solen verkligen gått i moln. Jag körde en hel evighet hit. Så det är ganska kallt. Jag kommer inte sitta här. Jag tänkte att det skulle vara sol. Så jag skulle kunna sola lite och sitta och njuta. Men det kommer inte att hända. Utan jag... Alltså det är jätteskönt i vattnet. Och det är varmare i vattnet än vad det är ovanför. Så jag hoppade i en sista gång. Och så går vi och upp till bilen sen. Ja, jag gick upp till bilen för jag fick panik på alla flugorna. Det är ju lite synd också när man är ute och i naturen så här att det är så jävla mycket flugor och jag bara får panik som att jag flyger i öronen och bara, mamma, lägg av, snälla någon. Så här sitter jag. Jag ska försöka få på mig lite kläder tänker jag. Och sen åker vi in till stan igen. Jag pratade ju lite med er nere på bryggan men jag insåg sen att jag har ju faktiskt på det här vattentäta fodralet. Och jag tror inte man hör ett jävla skit igenom det helt ärligt. Men supermysig badplats som jag hittade här. Det som är lite tråkigt är att jag, alltså nu står jag ju typ i väggrenen liksom. Det finns ju liksom inget bra ställe att parkera på. Ja, så det känns lite så här. Risky nästan att ställa sig här för att... Ja, alltså jag tror ju att det är ingen fara. Det är ingen bil som kör så här långt ut i kanten. Jag står ju utanför markeringen för kanten liksom. Men ja, det känns ändå lite fel. Men ja, alltså jag satt ju mig på bryggan med och som ni såg så har ju solen gått i moln. Jag tänkte jag skulle ligga här och njuta lite av solen och kunna sola lite men... Nej, alltså det gick inte för att jag hoppade ju i vattnet och det var så skönt. Alltså det var ju varmt i vattnet typ. Kontra sen då när jag kom upp och bara, det är ju kallt här uppe nu. Så nej, det blev ju ingenting med det. Utan direkt upp till bilen. Vi ser om jag har någon bikini över det eller någonting jag kan få på mig. För nu badade jag faktiskt i min sport-BH. Jag hade på mig så jag slapp byta om. Nej men ursäkta. Ja, vi åker in till stan. Se lite vad klockan blir. Kanske att jag ska skippa och ta melliset nu. Jag tänkte ju att jag skulle kunna sitta här en stund och då kunna äta lite mellis. Men kanske att jag åker direkt hem. Fixar lunch. Och sen åker in till stan och så kan jag hellre vara där en liten stund och gå ut med Märta. Och ja, sätta oss någonstans. Förhoppningsvis är det sol hemma sen i eftermiddag. 20:01. Som sagt, jag åt ju lunch. Eller... Jag åt ju frukost vid 10:30. Så jag åt ju typ frukost vid lunchtid. Så jag är ju inte... Min frukost står jag mig på ganska länge med. För att jag äter 400 gram kvarg. Vilket sätter sig som en sten i magen. Plus då granola och yoghurt på det. Ja, så att jag håller mig ganska länge på den faktiskt. Ta på mig två byxor här med. Det är superlätt. Tröja kan jag ju vara utan. Men den är ju ganska lätt att sätta på sig. Men allt det här som är jobbigt att ta på sig. Skulle jag liksom bli stoppad av polisen så kan jag inte sitta i bikini. Och sen grön underdel och en blå överdel. Bra. Men jag hittar inte tillhörande till någon av dem.
fattar ingenting. Det var mina bikinis att ta vägen. Satte jag dem bak och fram. Drar vi. Jag får nu fan ta upp. Alltså. Jag får nu ta upp Google Maps. Det känns ju konstigt, men jag vet inte riktigt vart jag är. 40 minuter hem. Vi får se om bilen säger samma sak nu när jag startar den här. Vi tar en liten tugga på den här bara, så har vi någon power för att köra hem. Jag är inte hungrig, men ett litet sånt sockerfall. Oj. Jag ser på det så jag fick för fight. Det är jag som fuckade. Nu lös fan motorlampan. Det är ju big no-no. Så jag kanske måste ringa. Alltså grejen är att mamma och pappa har haft bilen i helgen. Och de hade samma. Att det stod samma meddelande då. Men det är nog ett filter som behöver bytas. Och ja. Jag får ringa mamma och se om hon har ringt till verkstaden. Annars måste vi göra det så att vi kan få det bytt. För att annars så går snabbt motorn sönder. Och det känns ju lite kostsamt. Nej, men jag parkerade här typ 400 meter hemifrån. Gick hela vägen hem. Jag har så jävla ont fötterna och de där tofflorna. Och
kom hem och insåg att mina hemnycklar ligger kvar i bilen. Så nu gick jag hela vägen tillbaka till bilen. Och kände bara, nej men jag orkar inte. Jag pallar inte gå tillbaka en gång till. Utan jag tar mellis och så. Jag är inte ens hungrig, jag orkar inte gå hem och laga mat. Nej, det här är inte bra. Jag kan ju inte köra när motorlampan lyser. Jag måste ringa mamma. Så att jag tänkte att jag skulle åka in till stan istället och bara typ, ja, så kanske ta en glass eller mysa lite in i stan bara. Jag har ju mitt lilla mellis så jag tänker att jag ska äta nu. Mami, samtal. Nu tack. Snälla svara. Nej, okej, hon svarar inte. Men jag kan ju inte heller köra med bilen. Så jag får ju helt enkelt gå hem igen. Men frågan är ju lite hur vi ska... Hur långt kan man köra med motorlampan tänd liksom? Kan jag köra till närmsta verkstad eller måste den boxeras? Jag vill inte fucka någonting. Det här suger ju. Jag hade ju lite planer för fredag med, så då hade jag verkligen velat ha bilen. Ser helt knäckt ut. Vad fan ska jag göra nu då? Frågan är om jag ska prova ringa till verkstaden. Och se om mamma har ringt dit. Jag får nästan göra det alltså. Jag måste prova att starta bilen en gång till. Så att den kanske har lugnat sig liksom. Lydia. Ja. Du, jag vet inte om min mamma kanske har ringt er. Nej, inte nu. Nej. Inte nu denna vecka, nej. Nej, hon skulle, ja, jag sa att hon skulle ringa idag om hon hade tid, men ja. Våran bil har nämligen stått sen i helgen, så hade det stått när man startade den någonting med motorns prestanda, att den har varit försämrad eller något. Och så, med, ja. Och så har jag varit ute och kört lite nu. Och nu när jag skulle starta den igen så lyser motorlampan. Ja. Så jag vågar liksom inte. Nej, men du får köra hit med den. Kör ner med. Kan jag köra den dit även om den lyser? Jajamän. Ja, gör det. Okej. Okay. Ja. Så får vi kolla och se vad det kan vara för någonting. Ja, men toppen. Jajamän, kör ner med dem bara. Tack, hej. Ja, han sa ju att det var lugnt. Men alltså jag måste verkligen, om jag ska åka dit, det är ju en ganska bra bit alltså. Så har jag ju ingenting att ta mig därifrån med. Så att jag tänker att jag får, min cykel går inte in i bilen. Jag får gå därifrån in till stan. Men jag måste ju gå hem och byta skor. För att de här jag kommer ju ha skav livet ut annars. Så vi går hem, byter skor, går på toa och så... Får vi köra ner dit och se vad de säger. Hatar det här. Alltså den här bilen har redan varit inne liksom 3 gånger de senaste 3 veckorna typ. Det här är 4:e gången. Jag får springa hem snabbt och byta skor så får vi ut på äventyr. Hjärtat, det var länge sedan. Hej.
Jo. Jag har ingenting till dig. Men du har nog lite godis här tror jag någonstans. Ha. Åh, gotti gotti. Men du har inte till dig. Det är choklad på, du får inte äta det Märta. Så jävla äckligt, men jag måste prova. Men ringsnivå är hemskt. Men den här var kanske inte så hemsk faktiskt. Med himla spicy förpackning. Oj, jättemycket. Ska man andas in det eller? Ska man snyta ut det? Hur har du nässpray, Märta? Vad hittar du nu? Fan, om man tänker tillbaka på 90-talet. Ja. Vi gjorde ju en grej i våra bonusavsnitt. Där vi snackade om hur det var att dejta på 60-talet, 80-talet. Och... Hur är det, Märta? Smilar du? Smilar du? Smilar du? Oj! Boink! Men nu stängde hon in dig. Gå ut då. Mm. Inte somna. Ska vi åka hemma då? Ska vi gå hem? Ska vi gå hemma då? Nej, nu är min badhandduk i den andra bilen. Ja, skitsamma. Klockan blev väldigt mycket nu. Klockan är 7:45. För jag väntade. Jag tänkte jag ska ändå hem till mamma och pappa. För att jag ska ta deras andra bil. Så tänkte jag att ja, men då kan jag följa med dem hem. Så att, ja, det blev otroligt sent här nu. Men, vad gör det om 100 år? Så att jag kommer hem till mamma och pappa nu och det var ju 30,8 i deras hus. Alltså snälla, någon var varmt. Det är bara att vädra ut åt alla möjliga håll. Men nu ska jag åka hem och göra någon jävligt god middag. Alltså för att jag pallar inte. Jag har inte fan inte ätit på dagen typ. Jag har käkat en bar, en glass och så min frukost då. Stabilt. Så det får bli någon lyx ikväll. Alltså jag, nej, mitt kostschema går åt helvete just nu. Så är det bara. Så får det vara. Jag är hemkommen. Klockan är 8 och jag har mat i airfryern, det blir kyckling. Så i väntan på den så ska jag ta min dusch för mitt hår är så jävla äckligt. Speciellt efter dagens bad. Det är ser typ ut som att det inte torkar liksom, så fett är det. Så liten dusch och sen blir det äta. Nej, men hur trött ser den här tallriken ut på en skala? Men det kommer sweet fries också, så ja. Vid 11 igår så var jag supertrött, så tänkte jag, men jag vill vara uppe lite senare. Jag tar en nap på 10 minuter. Ställde klockan. Och har inte hört den överhuvudtaget. Utan den, det larmet var liksom fortfarande uppe på min skärm. När jag vaknade vid typ 6 i morse. Nu är klockan 7, jag har bara legat och kollat lite på YouTube. Jag tänker att vi avslutar här, så ses vi igen i nästa video. Tack för att ni har tittat och följde med mig igår på min kaosdag med bilen och allting. Den är som sagt på verkstaden och de ska ringa min mamma när de har hunnit kolla på det. Så får vi se.
när vi kan hämta den igen, förhoppningsvis i morgon, så att vi får den innan helgen. Men vi får se. Som sagt, lite tråkigt att den har, jag vet inte om jag sa det, men den var inne på service för typ 2 veckor sedan. Och nu lös motorlampan liksom, så att det är lite trist. Men ja, vi ses igen i nästa video. Puss och kram, ta hand om er.